Bodurien och Sildavien har man stoppat framtiden för länge sedan. Men vad är problemet? Varför stoppar inte riksdagen framtiden? Jag vill att ni höjer era röster och kräver av de där höga herrarna där uppe att de stoppar framtiden nu! Och i eftermiddags kom alltså beskedet från en enhällig svensk riksdag. Framtiden i Sverige ska stoppas med omedelbar verkan. Undantaget för svensk näringsliv som meddelar att de kommer stoppa framtiden inom den närmaste framtiden. Douglas Brink, här är stämningen på topp. Ja, vi inom svensk näringsliv, vi välkomnar ju verkligen den här utvecklingen. Vi har dessutom förhandlat fram tillsammans med regeringen att vi inte bara ska stoppa framtiden utan även vrida tillbaka samhällsutvecklingen ungefär 100 år. Tack så mycket. Tack så mycket, patron. Här får vi. Kan du ta en macka i köket?